Tack för att du har köpt Best Way Palm Springs Lazy Spa. Kom ihåg att den här videon följer med den tryckta bruksanvisningen och inte är en ersättning. Var uppmärksam på de varningar och säkerhetsföreskrifter som ingår i bruksanvisningen och se till att besöka din lokala poolåterförsäljare för information om behandling av vattnet i din pool. Det viktigaste när du ska installera ditt Lazy Spa är att välja en lämplig plats för poolen. Ha i åtanke att spaets vikt blir ansenlig då poolen fylls med vatten, plus användarens vikt. Spaet ska därför aldrig ställas på en plats som inte är jämn, plan och klarar av ett jämnt fördelat stödja vikten av Lazy Spa hela den tid den är installerat, ej på matta eller liknande material. Ha även i åtanke att spaet kräver tillgång till vatten och strömförsörjning för att fyllas och hållas i drift. Se till att området är rensat från alla vassa föremål eller skräp. Placera spaet på vald plats. Öppna ventilen för uppblåsning och tryck i mittventilationsdonet. Om ventilens infattning sitter lös, använd den medföljande skiftnyckeln för att dra åt den. Sätt sedan in tryckmätaren och koppla till slangen för uppblåsning. Koppla sedan den andra änden av slangen till pumpens luftuttag. Den är markerad med bokstaven A. Anslut spapumpen till lämpligt eluttag. När du aktiverar pumpen för första gången eller om spapumpen redan är igång och vattnet inte värms upp, tryck på värmeaggregatets återställningsknapp för att återställa systemet. Tryck därefter på test på kontrollpanelen för att kontrollera att pumpens elsystem är säkert. Varning! Läs manualen noga för att besluta vilka steg som krävs för att starta pumpen. Tryck in Lazy Massage systemknapp för att starta upplåsning av spat. När spat är helt upplåst, tryck på Lazy Massage systemknapp igen för att stänga av upplåsningsfunktionen. Avlägsna slangen för upplåsning från spat och skruva fast ventillocket för att tillsluta. Lägg sedan ut det upplåsbara spaskyddet med undersidan uppåt. Koppla till adaptermunstycket och sätt i slangen för upplåsning i spaskyddets snabbventil för upplåsning. Tryck in Lazy Massages systemknapp för att starta upplåsningen av spaskyddet. När spaskyddet är helt upplåst, tryck på Lazy Massage systemknapp igen för att avbryta påfyllningen av luft. Ta ur slangen för upplåsning spaskyddets snabbventil för upplåsning. Koppla sedan loss slangen från pumpen. Flytta pumpen nära spat och koppla till luftuttags- och vatteninloppsportarna till spat. Kontrollera att det sitter ordentligt. Kontrollera att dräneringsporten är ordentligt stängd och avlägsna sedan propparna. Och fäst filtersatsen till Lazy Spas utloppsventil. Fyll sedan poolen med din trädgårdsslang. Var noga med att inte hälla i för mycket eller för lite vatten. Det finns en nivåmarkör på poolens vägg. Pumpen har ett 5 minuters autolås. För att låsa upp pumpen, placera ett finger på lås upp-knappen i 3 sekunder.
Denna knapp aktiverar värmesystemet. När det lyser rött ovanför värmeknappen är värmesystemet aktiverat. När det lyser grönt har vattnet nått den inställda temperaturen och värmesystemet är i viloläge. Vattenfilterknapp. Denna knapp slår på och av filterpumpen. Temperaturen kan visas i antingen Celsius eller Fahrenheit. Lazy Massage System-knapp. Använd denna knapp för att aktivera massagesystemet, vilket stängs av automatiskt efter 30 minuter. LED-lampan kommer att blinka när man trycker på knapparna för att öka eller sänka temperaturen. När den blinkar kan du justera temperaturen till önskad inställning. Använd denna knapp för att ställa in uppvärmningstiden och när värmesystemet ska aktiveras. Efter 72 timmars drift går pumpen i viloläge och LED-displayen blinkar END och visar aktuell vattentemperatur. När pumpen går i viloläge stängs värme- och filterfunktionen av. För att återaktivera pumpen, tryck på lås-lås-upp-knappen i 3 sekunder och ställ in en önskad temperatur. Till sist, placera skyddet på Lazy Spa. Sätt fast det genom att använda dubbellåsets säkerhetsfjädrar och dra åt remmarna. Varning! Barn dras till vatten. Fäst alltid spaskyddet ordentligt efter användning för att undvika att barn får tillgång till spat när det inte övervakas. Kontrollera att säkerhetsklipsen med dubbla spärrar har fästs ordentligt och dra åt remmarna. Observera att spaskyddet inte är ett substitut för vuxenövervakning. Man måste alltid övervakas när det vistas vid spat.